hej då. Hej då. Nu är det slut. Hej då, nu går jag hem. Ja, välkommen till Stone Block. Här står du och för in lite vatten i en krusible. I en tunna. Ja, det är faktiskt en tunna. Du kör ut från en node med fluid och så vatten direkt in i en sån här. Och här ska det bli clay. Ja, här ska det bli lite automagisk clay. Nu ska vi se vad du gör tanken. Här. Då trycker du in en kista där och från kistan så ska det ligga sån här sånt, va? Vad heter den? Den heter dust, eller? Ja, det ska gå in dust i den. Jag är lite old fashion här med hoppers och vanillakister. Okej, så vi... då lägger du dusten där, ja, precis. Så åker ner där och sen åker du... Nej, men fy fan, vad smidigt! Titta vad fort det går! Ja, nu går det in i tunnan där. Vi ska ha clay för att crafta någonting som jag inte kommer ihåg vad det var. Men nu... Grout! Grout var det, ja. Vi ska börja med tinkers. För det är liksom en grej som vi ska börja med här. Smeltery behöver man sånt. Och varför ska vi börja med tinkers, tänker ni då? Ja, jo, för att det går att göra en pistol! Precis, laser gun. Titta här, fina grejer. Electrical laser gun. Ja, vad olika. Och vad ska vi ha pistolen till, tänker ni då? Ja, vad fan ska vi med... Vem ska vi skjuta i huvudet egentligen? En witherboss. Och varför ska vi skjuta en witherboss? Jo, för att vi behöver netherstar till en netherstar generator. Ja, för att det ska vi göra här i power generator. Då ska vi göra alla de här generatorerna, har tänkt. Och den, ska vi se, vart hittar du den? Netherstar generator. Vi behöver allihopa för att göra den där rainbow generator sen. Herregud. Okej, jag börjar med tinkers här. Den har vi inte vi gjort. Så stencil table ska vi göra. Många långa steg blir det. Ja, nu är det så här. Nu måste jag ha massa trä på mig här. Så då tar vi det. Och wood där. Så tack. Och pinnar också kan jag ta. När det är nog klart. För det vet jag att man behöver också. Så... Den här har stått här sen sist. Den här lootbag opener. Just det. Mm, precis. Det har fortfarande inte hänt något. Nej, för vi har patient bag här. När man öppnar den, då kommer den till patient bag. Så att den åker bara runt och runt i den här maskinen. Ja. Men har vi tur så kanske det blir någonting någon gång. Ja, typ en netherstar. Men jag har ju stort... Stort? Du har stort! Jag har gjort massa dust här och här ligger det 8x64, 8x64, 2x64, 3x64 med dust. Den här är full. Den är dustig, just det. Här stod jag och gjorde manuellt. Precis, nej men det är bra. Ta hela den här för fan, hela drawern. Och sätt på den där. Ja. Oj. Ta tejp. Hade du någon? Nej men. Vart la vi tejpen? Hade jag någon på mig? Jag vet inte. Du har mycket gottigheter i din påse. Nej, jag hade. Ja, exakt. Man kunde inte sätta det i kisterna. Men man kan lägga. Eller de där drawersna. Men man kan väl. Vart fan la jag tejp? Här. Här är ingen tejp. Okej. Ja, det låg två här också. Så jag gillar den där för, om man kan dra ut med hopper, det vet jag inte. Jo, det kan man. Ja, man kan det. Det är bara att trycka in här så. Nu ligger en kista där, den tar bort. Så. Ja, det funkar. Sweet. Så skitbra. Okej, så nu kommer vi få massa clay här och redan en och halv stack. Ja, det går. Mamma. Och då mia, det ligger fyra speed upgrades i noden, men hade man haft fler så hade det gått fortare. Åh jävlar, fy fan. Det går ju att stack upgrade också, för då tar den mycket, mycket mer vatten åt gången. Varför ville den inte ge mig en stencil table? Alltså jag har den i handen. Jag har stencil table på mig. Oakwood planks. Och, men den står, det står incomplete i questen. Nu får du trycka på... Här, kom! Detect. In här. Drawer. Drawerrummet! Är han farlig eller? Oh, fy fan vad ful! Vad hände jag med vet ögonen? Inte. Vad jäklar du. Jag vågade, jag hade en sån här för att ta sig, men jag vågade aldrig slå den. Jag var lite rädd för den, nämligen. Nu pliggen. Kom då. Han har varit sur. Fan vad svår han var! Lila. Han fick någon lila. Pöla. Fick du någon hatt av det där? Nej. För att han hade någon lila, så här ett block framför huvudet var det någon lila pluppar ute i luften. Ja, nej det... Det kändes som det var någon ful hatt. Men jag fick en kul grej, jag fick en piggyback pack. Right click mobs to pick them up.
Åh! Det är kul. Den var lite fräsig. Och så. Mm. Nu är det så här då att jag kan som sagt inte göra, eller jag kan inte få ut. Jo, nu står det där. Complete. Okej, okay, tack. Toolstation nästa. Yeah! Yeah, Toolstation är en crafting station eller en workbench och en sån där pattern. Så det gör vi. Det går ju som på Wells. Toolstation. Ha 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 ha. Didn't say the magic word. Men varför det tar ett tag innan de kommer upp här? Vad är de på nu? Part builder. Det är en awkward plank och en pattern. Det är så svårt. Finns det här. Ingen sån här för tinkers. Sån här quest grej. Nej, den kommer nog när vi har gjort dem. Ja, men där står det ju smeltery. Ja, precis. Det är den raden jag håller på med. Så pattern chest. Den var fin, den var fancy. Pattern chest. En kista, det hade ja, vi. Ja, där, jäkla vad fin den var. Den var jättefin. Part chest och pattern chest där. Det är två. Vad hände? Vi har fastnat. Fastnar vi i vinen. Hej. Ta den där. Oh, så jag fort det går nu när jag gjorde stack upgrade. Fy fan, det här är ju världens claymaskin. Oj. Snyggt. Sen var det någon mer chest jag skulle ha. Det var en part chest. Ja. Och det är chest. Bandage. Man kan göra bandage. Det är fyra papper och en slime. Så får du fyra bandage. Jaha. Medical item can only be used if a player is hurt. Aha, regen does not stack. Och det står provides a short shot of regen, står det. Men det är liksom fyra papper och slime, hur billig som helst. Bandage, vad fin den var. Large medical bandage och en small medical can only be used if players hurt. Okej, okay, så papper och jäkla, slime. Jäklar, vad stor den stora var. Ja, den var svinstor, den läder på den. Två extra health for a short time. Den där kan ju komma handy till with the fighten. Ja. Fy fan vad jag är sugen på att börja med chickens modden också. Jag har aldrig höll på med den. Nej, det var väl den vi inte. Vi behövde väl en vanlig höna för att komma igång, eller hur var det? Ett vanligt ägg, ja. Men grejen är att jag tror man kan skaffa dig den här. Jag fick massa viadukter i den där rewarden, by the way. Ah. Ja, vi är duktiga, det fick jag också förut. Det är så när man åker drama, i, var det inte? Horse. Nej, chicken ägg, tre emeralder. Ja, jag fix. Och då kan de kläcka ägg åt oss, för det är de man använder till till att göra det första liksom. Jag tror det är ett rött ägg man gör, inte tror jag. Jag kommer inte ihåg, jag vet att vi satt väldigt länge med att titta på det där, men sen var det hur det slutade, det har jag glömt. Ät chicken, nu ska vi se, lapis blue chicken ägg. Ja, man har ett vanligt ägg och sen lägger man en färg runt den. Till exempel vi får en kyckling av det här. Ja, jo. Han har en hatt, jag vill döda den. Ja, gör det då. Det är att döda den. Jag väntar tills han har lagt några ägg. Fasen, vi borde ha satt på en hopper. Ja, just det. Vänta, jag har ju en grej. Ja, du har ju en supergrej, ja. Vart fasen la jag den? Det var ju ännu mer super vart jag la den någonstans, kan man tänka sig. Du skulle haft en sån här som jag har. En enderpåse. Ja, en enderpose. Enderpose. Ja, det hade varit riktigt trevligt faktiskt. För jag... Bitt i tusan vart jag la den där. Materials and you. Jag fick en sån här Tinkers bok här, ja. Just det. Ja. Smeltery. Vart la jag den? Jag vet ju inte vad den heter heller, så jag kan inte söka efter den. Wand någonting, va? Kan du söka på? Nej, det var inte en wand. Men jag har ju... Nej, vänta nu. Pigback, det var ingen sån. Jo, to pick them up. Jo, visst var... Jo! Hopp! Nej, men... Jag har den på puvet. Nej, men det var ju så där jag gjorde med någonting och sen fick jag inte bort den. Jag fick ju slå i järden. Jo, men det var ju när jag hittade en höna i... Där! Ja, när jag hittade en höna i nedder, jag fick inte gå in i portalen, så fick jag inte bort den. Ja, okej. Okay. Ja, här, jag gör en kista och en hopper, så ställer vi den på den då. Det låter bra. Och så en massa typ glas runt eller någonting, man kan se skiten. Oh, glass. Let me see. Glass. Jag gör en till kista. Jag ska göra en
järnkista kanske. Nej, det är onödigt. Jag tror vi har så det räcker, ja, om du precis vill göra det. Faktiskt. Jag tänkte vart vi ska ha tinkersrummet sen. Ska vi ha det i kistrummet eller ska vi göra någon till rum? För nu, det börjar bli ont om platser. Nu känns det som att jag har bara ställt ut lite skit, lite random. Ja, det, ja, jo, jag gjorde precis samma sak här, om du vill dutta ner kycklingen här i. Okej. Okay. Där, ja. Ja, men det blir bra. Piggyback ride. Men vad står du där inne för? Dum huvud. Så. Han får akta strömmen. Och sen ställer jag mig här också då, och så tar jag med den där. Så. Så där! Nu får den stå och ploppa där. Och det bästa vore ju om vi kunde höja ticken på den här jäveln. Åh! Oh, du tänker bra. Acceleration wand. Men kan jag trycka på... Nu har du stängt här kanske. Ja, just det. Men jag vet inte hur den funkar. Man bara högerklickar på saker. Nej, jag fattar inte jag heller. Men du fick till det på ugnen en gång. Jag provar igen på ugnen. Kan vi göra. Vi lägger in någonting. Ja. Vi lägger in en stack i sten. Coal så. Gånger 47. Vad står det för? Det är 47 kol i den. Okej, okay. Så nu skift och sen den då. Går det snabbare? Man håller koll. Är det för... Bara när jag klickar med den eller? Ja, det är det jag funderar på. Ja, men det är det. Ja, ju. Det är det. Åh, jobbigt. Åh. Då får man automaten där, fast det har ju slut på energi hur fort som helst. Ja, ja, då var den ju inte superduper jättebra. Nej, den sög arsel gjorde den. Ja, usch då. Ja, exakt. Ja, vad ska vi göra nu? Jo, vi skulle ju för fan göra nästa grej här. Vad ser vi då? Vad har vi att göra? Vi har Tinkers och vi har Automated Mob Farm. Då ska vi göra fan. Vi har ju den här. Casting Table, Casting Basin, Smeltery Drain, Seared Tank, Smeltery Controller, Faucet och Seared Bricks. Ja, är det någonting som du vill pyssla med? Det skulle jag kunna pyssla med. Jag ska ha... Har vi ju slut på all gravel? Nej, vi hade ju... Jag hade kvar. Fan. Rout! Och så Stone Slab. Visst hade vi vanlig smooth där? Smooth Stone. Ja, yes, we do. Så. Nu har jag 1, 2, 3, 4 två fans. Det är mina största fans. Shit. Jaha. men detect för fan. Nu. Jäklar vad kliv vi har. Så det är 8 stackar grout här. Ja, det är helvete vad bra alltså. Hur fan vad jävligt kommer gå till den här jäveln förresten. Vad gjorde man med det här sen vi då? Borde... Man smälter eller vad var det? Du ska... Ja, det gjorde man. Man did. Ja, du smälter grouten, ja, precis. Och då blir det seared brick, sa det. Ja, ja, det blir en sån brickplutt. Ja! Och sen får du ta 4 såna till att göra en brick sen. Det blir det. Så att det går åt rätt mycket grout, faktiskt. Jag tänkte jag skulle hålla på lite med järnet här. Om vi tar och smälter ner lite mer järn. Ja, absolut. Hade vi någon mer järn i runi någonstans? Där är du på att smälta där. Ja, men då kan jag lika gärna smälta i den vanliga ugnen. Ja, du kan ju klicka som fasen på den. Ja, precis. Fy fan vad mycket bakad potatis var det här. Jag kan ta. Stenting. Jag kan kasta potatis. Ja, gör det. Kasta skiten åt helvete. Det är ingen nytta av den. Nej, men den råa potatisen får ligga kvar. Ja. Ifall vi behöver potuttisar någon gång. Ja. Nu börjar vi få slut på plats grejer här. Ja, ja, det kommer att gå åt jättemycket mer plats. Ja, nu ska jag se järnet börja. Så, vart börjar vi? Jag behöver 3 stycken. Nej, jo, 3 ingots, 3 svärd. 3 svärd? Ja, jag ska göra spikes. Och det här är bara till en. Jag behöver fan göra 4 stycken iron spikes. Har vi såna där inne? Nej, vi hade en stor grinder. Nej. Men gjorde inte du Iron Spikes? Jo, säkert. Jag för mig att det ligger någonstans i så fall. Tryck på T. T. På spiken. Ja, precis. Kan det inte den här? Nej, men grejen, vi gjorde väl spikes till den här mobgrinden. Ja, men jag tror inte vi använde dem sen. Vad gjorde vi då? Ja, till receptet tror jag.
Ah, du tänker att så. Fast det var fel Iron Spikes. Det är en annan, jaha, annan typ. Vi ser här. För Nase. För nu har jag 16 stackar på G här. Vi kan göra en Diamond Furnace. Undrar om den är snabb. 1, 2, 3. Diamond Furnace? Men det finns först Iron Furnace. Sen Gold Furnace. Diamond Furnace. Obsidian Furnace. Netherrack. Copper. Och silver. Men det känns som diamant eller netherrack. Nej, diamant borde vara snabbast. Man fick 4 på rätt recept. Oj, jag har gjort en massa järnsvärd i onödan. Jag lägger dem här så länge i en tunna här. Och så får vi se om vi hittar någon så här anti-crafting senare. Ja, precis. Det här ska bli lite... Vänta nu, det går ju att kobbelbyxor. Varsågod. Jag vet nog inte om jag vill ha det, men... Och sen, vad var det sen då? Det var en item collector. Item collector. Låter intressant. Hopp, obsidian. What? Har vi det då? Det har vi här. Nej, det var 0. Då måste jag ha lava. Det har vi. Vart har vi lava? Där uppe har vi lava. På taket. Ja, men då hämtar jag hinkar. Hungrar upp hinkar i taket. Ja. Behöver du mycket obsidian? Behöver 3 obsidian. Ja. Ah. Och vi har ingen någon annanstans då för oss. Någon lodda. Nej. T. Om du kommer ut ur menyn så har vi. Jo, men här. Titta där. Och här också. 8 stycken. En. Okej. Okay. Där uppe. Härliga tider, hör du. Nu gör jag en diamantugn här och hoppas på det bästa. Oh, fy fan. Jag hoppas att den är snabbare än den här. Fast det lär ju krävas... kol. Oh! Titta där! Kol, är det någonting vi tillhandahåller? Det har vi asmycket. Kol, jag kan ju lägga in log säkert. Ja, just det. Vi borde göra från Immersive Engineering om den finns. Nej, det gör den. Vi ska göra... Det här var ju skitsnabb. Inte Blast Furnace utan den andra. Jo, Blast Furnace kanske jag. Nej, Blast. Nej, det är inte alls det. Den andra. Brick. At Immersive inte, Brick. Vad du tänker på? Coke Brick. Coke Oven. Borde vi göra. Så får vi så bättre kol. Coke Coal. Ja. Ja. Får kolla hur kol. Snabb den är. Oj. Satan, den brinner i hål. Ja. Det gick ju hur snabbt som helst, för fan. Ja. Och logs har vi ju i oändlighet. Oh ja. Oh ja. Så att den där var nog... Den där var nog värd. 8 järn, 8 guld, 8 diamanter. Det var det verkligen. Jag ska bara ha en hopper. Hopp. Supremium Furnace. Det är lätt coolt. Nej, men nu är det Enderman här igen. Ultimate Furnace. Och vet du vad efficiency är på den? Nej! Over 9000! Det är 9001%. Vad hette den? Ultimate Furnace. Jaha. Block of Supremium Essence. Man måste in i det agriculture. Så! Woho! Dang! Det ser vi får här då. Får vi vacuum tube? Growth crystal. Nu ska vi se. Där var den, ja. Den dåliga. Jag fick också en sån förut. Ligen. Jag fick... jag fick 7 stycken compact giant chance cube. Ja, det var inte dåligt. Jag lägger dem otroligt försiktigt i en låda här. Ja, gör det. Jag är så rädd för att det ska bli placerad när jag lägger in den i den där. För då är det kört sen. Ja, faktiskt. Läder där. Lägger in den i typ... Vänta. Men du, vi skulle ju sätta igång sådana cobblestone tjottamojäng. Vad var det för en cobblestone tjottamojäng, man tror? Så att vi producerar extrema mängder cobblestone. Just det, för att kunna göra komprimerad cobblestone, då. Ja, till en sån deep dark portal. Just det, och där ska vi sätta chance cubes. Då kan man göra på samma sätt som jag har gjort med vattnet här. Ja. Bara att du gör en vanlig cobblestone generator.
Och sen på det blocket du hackar på, där sätter du en sån här node med en upgrade mining i. En hacka, ja, precis. Ja, det, så där kobben går aldrig sönder, utan det är bara... Det bara liksom suger åt sig kobbel. Mm, den här konstant och jättefort. Då, upgrade mining, den hackar åt den. Ja. Eller det suger upp vatten tydligen också. Ja, precis, det är med. Ja. Så att då går det asfort, gör det. Coola bananers, men två stycken achievements har vi fått. Ja, och snart... Typ, ja, vi har snart 20 stackar clay här också. Yes, då är det dags att börja med Tinkers för att kunna göra våran pistol. För att kunna mörda en Wither på håll. Ja. Och få kanske skjuta varandra. Ja, det kan vi göra. Det skulle vara trevligt. Vi hörs i nästa avsnitt i alla fall. Så ha det bra allihopa. Hej då. Hej då.